haft målgång för nummer 220, Laura Sättel på Vigarå. De fick sidan 4.47, 4.47 för nummer 220. Och nummer 223, Hanna Pauli på Ella. Ella är så stora vänstersättningsklubb är ute i banan. Delningar över linje nummer 2 och på väg mot linje nummer 3. Ja, vad Hanna. Här kom Klara. Kom igen, Klara!